Tretti et tio eller 5107. Som ni ser här nu då. Den sista siffran i telefonnumret har rivits bort. Hur stor är chansen att du gissar rätt om du helt slumpvis väljer den sista siffran? Sista siffran då. Sista. Och så bara. 10 stycken, ja. Alltså 0 till 9. Alla möjliga utfall är 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 9. Det var de som är möjliga. Och om du väljer slumpmässigt ändå, så det var en tiondel eller 0,10 eller 10%.